Nu står vi i ett företag som heter Catchbox som gör den här mikrofonen. Det här jag håller i handen, kanske någon har sett tidigare på konferenser och liknande. Och det är alltså en kudde som har ett handgrepp som man kan hålla den så här. Och den har mikrofon. Och det som gör den här kudden spännande, eller mikrofonen, det är att den är till för att kasta ut i publiken. Så i en skola eller utbildningskontext som har ett auditorium eller så vidare och där man vill ha en fråga-svar-respons så blir catchboxen, mikrofonen, lite grann som en icebreaker. Att man helt enkelt hystar ut prylen i publiken. Mikrofonen vandrar runt till den som behöver den och de kan svara. Jag tycker den har funkat riktigt bra i de sammanhangen där jag har jobbat med att göra mer deltagarengagemang på scener och sånt där under konferenssammanhang. Jag tycker det är en riktigt trevlig liten produkt. Den förändrar dynamiken när det kommer till frågor och svar och skapar ett lite mer levande klimat. Ofta om man har en sal som är liksom med gradäng, som är fast sittning, där man liksom sitter fast och inte riktigt kommer någon vart, svårt att ta mikrofonen fram och tillbaka och få en rapp frågor och svardiskussion. Då kommer den här typen av pryl lite till sin rätt. Så jag tycker den är lite rolig. Kan varmt rekommendera.